Alltså, inte din grej, säger vi på krysset. Nej, vi har det här med karaoke. Det här är inte karaoke. Det här är karaoke. Klart, han sjunger till soundtracket och så sjunger han Disco Inferno. Ja. Jag har en dröm, Roy, det är att se Alexander Bard i den peruken. Ja, det kan du få. Oj, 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 herregud, jag vågar inte. Kan jag bjuda på? Det var helt underbart. Underbart! Underbart! Helt perfekt. Vi tar och röstar. Ja. Jag vill se mer av Roy och mindre av disco, så det blir ett nej från min sida. Okej. Okay. Jag kan väl hoppas på att du kommer tillbaka, men det här framträdandet i Talang, tyvärr nej. Okej. Okay. Alltså, jag ska säga kanske nej. Den här året. Okej. Okej? Nu spelar det ju ingen roll vad jag säger, för att jag sitter med ett gäng riktigt sura människor, Roy. Och jag ber om ursäkt för detta. Någon som kommer in fullständigt klädd i Buttrickskläder kan man inte säga nej till, utan jag säger ja. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Ha en god kväll.